medan tyst i tonen kommer här Radio Nord. Lys, lys, lyssna. För ert nöje är den gjord, därför hör på Radio Nord. Lys, lys, lyssna. Dygnet runt i bilden är det bästa. Den musik som gillas av de flesta. Så välkommen hit ombord, hör allt nytt i Dono. Radio Nord. Det har skrivits spaltkilometer om Radio Nord. Vad är egentligen Radio Nord? I den film ni nu kommer att se får ni en inblick i dess verksamhet och vilket oerhört arbete som ligger bakom varje program. Radio Nord har tillkommit för att bereda näringslivet möjligheter till radioannonsering. Över 1,5 års förberedelser och en ultramodern apparatur ger Radio Nord möjlighet att nå 3,5 miljoner lyssnare i Sverige och cirka 500 000 i Finland. 3 sjömil österut från Nynäshamn ligger Radio Nords sändarfartyg Bonjour, som sänder sina program dygnet runt, underhållning, nyheter och reklam. Radio Nord är ju i första hand en musikstation, och här plockas just ett nytt skivprogram ihop i musikarkivet av fru Raja Lavell, tidigare en av de sjungande finska systrarna Harmony Sisters. Ja, vet att du har bara lekt med mig så. Ser det av. Ja, nu går du tillbaks en ring som du mig gav. För kan det inte räcka att jag har dig kär, då har du inte något att hämta här. Överallt hörs och syns Radio Nord. Här överlämnar just Miss Radio Nord, Kristina Granberg, några extra priser vid friidrottslandskampen Sverige-Finland på Stadion. Radio Reklam Produktions Aktiebolag är ett helt och hållet svenskt företag som producerar radiounderhållning och radioreklam. Företagets kontors- och studiolokaler ligger på Kammakargatan 46 i Stockholm, och här finns en stab av tekniker, hallåmän och administrativ personal. Underhållningsprogrammen spelas in i 2 studios som är full gång från klockan 8 på morgonen till sena kvällen, och en 3:e studio står ständigt till förfogande för inspelning av reklaminslagen. Programmen spelas in på band och transporteras sedan ut till sändarfartyget Bonjour i Östersjön. Banden packas i särskilda kanistrar där man också stoppar ner bland annat dagsfärska tidningar och post till besättningen ombord. Inspelningsplanen är uppgjord så att man hela tiden ligger några dagar i förväg med programmen. Varje dag lyfter en av Stockholms flygskolas Cessna-maskiner från flygfältet på Skå-Edeby, några mil utanför Stockholm. Och efter ungefär en halvtimmes flygning är planet framme vid Bonjour ute i Östersjön. Fartyget har man gjort allt klart för att ta emot den så kallade droppen. En boj med lina har lagts ut en bit från Bonjour.
Besättningen väntar med spänning på flygplanet varje dag. Det är ju ett livstecken från land och posten och tidningarna bryter isoleringen. Bonjours kapten Jan Jonsson och nyhetsredaktionens Lars Branje hivar ombord kanistern och vittjar innehållet. För nyhetsredaktionen, som svarar för 15 nyhetssändningar per dag, är minuterna dyrbara. Det är snart dags för senaste nytt igen, och dessförinnan måste man hinna gå igenom det nyhetsmaterial som nyhetsredaktionen i land skickat ut med droppen. Just den här dagen har Bonjour också påhälsning av den lilla passbåten Listerland, som kommit ut med påfyllning av bland annat matförrådet. Företagets transportchef och skepparen på Listerland, Janne Sjöberg, har en del att bestyra också ombord på Bonjour. Besättningen på Bonjour samt radioteknikerna ligger 2 veckor ombord och har sedan ledigt 1 vecka, medan nyhetsredaktionen har vaktavlösning vanligtvis 1 gång i veckan. I nyhetsjobbet ombord ingår bland annat avlyssning av utländska radiostationer, och Radio Nords nyhetsredaktion har tack vare detta kunnat vara först med åtskilliga stora utlandsnyheter. Här är det Lasse Nestius och Lasse Branje som just har en nyhetssändning. Och efter nyheterna, musik igen. Siv Malmqvist fortsätter att konstatera att du har bara lekt med mig. Tillkomsten av Radio Nord betyder ett välkommet komplement för radiolyssnarna, både för tonåringarna och för de äldre generationerna. Nu tänker jag varenda och kul ha kul. Jag vet att du har bara lekt med mig så. Ja, nu får du till vapen ring som du mig gav. För kan det inte räcka att jag har dig kär, så har du inte något att hända här. Så har du inte något att hända.